Stålmannen. Du ska ha tack för att du räddade barnhemmet från att brinna ner. Ingen fara. Det är sånt jag gör. Så om du bara skulle vilja följa med till stationen så... Va? Ja, du är ju ett vittne och du var ju definitivt delaktig i händelsen. Men du, jag är ju Stålmannen. Jag gör inte sånt. Ja, nu är det ju så här, Stålmannen, att vi misstänker mordbrand i den aktuella händelsen. Så att vi vill ju bara ha klart alla fakta innan vi går vidare, eller hur? Men det är jag misstänkt. Ja, just nu så är det ju åtminstone en person av intresse. Du var ju trots allt först på plats. Ja, men det är klart. Jag har ju röntgensyn. Och så kan jag flyga i övermänsklig fart. Ja, du säger det, ja. Men om du bara skulle vilja följa med till stationen så kan vi nog... Varför skulle jag bränna ner ett barnhem? Ja, det vet ju inte jag. Det kanske du vill berätta för mig. Inte det? Är det inte så att du själv är föräldralös? Tror du det kan ha med sakerna göra? Du bränner ner barnhemmet. Och sen så kan du komma hit och rädda dagen. Och på så sätt stå ut bland dina jämlika i ett desperat försök att bli mer än vad du egentligen är. En liten, liten, rädd, föräldralös pojke. Vad i helvete? Ta det lugnt. Jag bara spekulerar här. Ingen är misstänkt för någonting. Du, bara så du vet, jag har inga jämlikar här på jorden. Ja, om du säger det så. Du, jag skulle förresten kunna ta dina uppgifter direkt här nu så slipper vi göra vid stationen. Vad är ditt namn? Stålmannen. Okej, har du något alias? Ja, Kal-El. Eller Superman. Ja, Stålmannen är mitt svenska namn. Jaha, så du är inte härifrån från början? Nej, jag är från Krypton. Okej, men du är svensk medborgare? Nej, jag är Stålmannen. Ja, om du har ett uppehållstillstånd, eller? Alltså... Ja, det är inte bra det här. Vadå då? Ja, men du vet, inget uppehållstillstånd, möjlig inblandning i mordbrand. Och så antar jag att du inte har någon licens heller för att blanda dig i polisens angelägenheter som du gjort tidigare. Nej, men jag har räddat världen jättemånga gånger. Ja, och det kan ju vara en förmildrande omständighet, men du riskerar ju ändå utvisning till Krypton. Men vadå, Krypton finns ju inte ens längre. Planeten har ju sprängts i bitar. Ja, så du är flykting, ja. Ja, men då skulle jag ju kunna hitta Migrationsverkets nummer till dig, kanske. Om du väntar kvar lite. Då ska vi se, här var det, ja. Clark Kent. Men vad tog Stålmannen vägen? Vem då? Ja, han måste ju åkt ner till Migrationsverket på direkten då. Såg du någonting av branden? Nej. Ja, nej, då är du ju fri att gå. Tack. Ja, det var det. Nej, nu tar jag lunch.